tiltad. Och här landar jag. Han har autoshotgun och stod och sköt i taket. Det är för jävla pappskalle. Ska vi ta pappskalle? Helvete, kan jag inte... 120! Oj, helvete! Vad är detta för något? Ska man ta lite? Jag fan tror man har kommit till Ukraina när man spelar nu. De är här uppe här. Fan är jag attack. Kom då. Nej. Nej. Nej, nej, nej. Nej! Du går inte flippa den. Vänta nu. Nu. Hej! Jag tar mig white. Jag ser tiden. Jag kommer. Jag måste bara lite loot alltså. Vi går och tankar den här. Crack. Vad är det som händer? Vi passar vagnen. Nej. Ja, det gör jag inte då. What? Han one pump med pansarvagnen. Jag vet inte om du är döda. Jag Nej, jag tror vi är döda. Jag ser att pansarvagnen åker mot oss. Ska jag flyga mot pansarvagnen eller ifrån den? Nej, flyg mot din loot. Ja, de är inte här, det är lugnt. Vi går skjuta hans teamet, jag uppehåller. Jaha! Jag är död. Jag kommer se om jag kommer kunna tagga mig. Nej, ska jag hoppa i vårlocket? Ja, stick bara. Ja. Jag har fucking fastnat. Baby, jag har fastnat. Fick! Ett uppe på stimmen! Knock! Nu är det krig! Krig! Akta, stimmen kommer nu. Här, turp fight. Då? Jag måste bara läcka. Vad fan hoppa? Ett hopp. Det är våra jävla pansarvagn. Här kan du kika igen. Fotsteg. Nej, bara. Han sitter på kusaden. Jag är 30. 40. Död. Crack. Vad fan är det jag ser? Vad i helvete är det vi spelar? Jag har sån jävla reparerare, bara med mig. Ah, det är tilltack, hörru! Du måste komma hem! Ah, du måste... Du kan inte hoppa ut, vad fan! Det är en annan tank. Ja, den sprängs nu. Vi är nog döda, nu är vi döda. 30.
fram med detta. Bygg bara fem. Jävlar! Död, död, död! Ett hoppe, nice. Jag kan bara hela. Skit inte sönder pansarvagnen. Sök döda han som sitter dig bara. Det är lugnt, han kommer dö i kommentarerna. Säger jag ingenting. 150. Hoppa in. Nej, bocka här. 35. Han mot kuk. Crackade upp det. Titta på. Vad är det jag spelar för någonting? Jag tittar han här! Här, titta! Han laddar med launch! Skjut med luften! Hey, till pansarvagn! Vi måste spränga dem! Spräng pansarvagnen här! Vad? Ja. Den är låg alltså. Okej, vi måste upp in i den här nu. Skjut på dem! Jag måste bara fästa under pansarvagn. De är i här! De är här! Jag kommer köra rakt in! De är rakt i här! Ja, ja. Han är i, han är i, akta han är i. Så bra. Akta bockre, bockre, bockre. Japp, jag kommer hoppa, jag kommer hoppa. Död. Nej, jag behöver hjälp, jag behöver hjälp. Så bra. Full pist. Jag kommer hila, jag måste hila. Här, jag kan repara trycken. Ja. Vi blir pushade här. Full box. Alltså vi, jag är bildfight med några nu. Vi blir läkiga. Kom upp så kan vi boxa och hela. Kom. Vi ska vinna här, det blir ju super game. Kommer boxa då. Här är det här under. Bra. 44 vit. Jag kommer. Ett hopp i dag. Vart fan först? Trycken bara för fan. Jag fattar inte vad pansarvagnarna. Jag får se vart de är alltså. Ett hopp. Alltså ett hopp fan. Jag kör nu, jag kör. Nej, det går inte. Där är tappa. Kör gubbar. Åh, 41 minuter Q-time. Börjar se.